Vi gör en deal, du och jag. Passerar jag 1000 per månad ett år, får mitt brev. Oh my god! Till en ny vlogg eller något. Hej. Där är jävla Ina. Tjena. Tjena. Så där, vi vaknar ännu en gång väldigt sent. Vi skulle, eller hon skulle upp 8. 9 till och med, men det blev ju ingenting med det. Nej. Det är skönare att sova i vår säng. Ja. För att som ni flesta vet kanske så jobbar vi ju natt eller kväll. Jag jobbar kväll, hon jobbar natt. Och det resulterade vi uppe längre, sover längre, men vi får ändå våra 8 timmar. Men skitsamma. Nog om det. Vi ska ner till bilen nu och så ska vi åka hem till Jesper, för han skulle ha någonting på Illganten, tror jag han sa. Hoppas ni har en skitbra dag och där är du! Där är jag! Vinka! Hej! Fel han! Hej! Så är det, gud! Vi ska hem till Jesper nu för att han behöver någonting på Illganten. Jag har ingen aning vad. Som ni inte redan gjort det här så kan ni liksom trycka på prenumerera-knappen och den där lilla jävla ringklockan som plingar. Jävla ringklocka. Ja. Fan vad aggressiv. Ja. Tryck på prenumerera-knappen och så går ni på den länken, så går ni in och följer mig på Instagram helt enkelt. Så blir det skitbra, så ni får liksom vara med liksom när jag lägger ut bilder och grejer. Det blir skitnice. Du kör behöver mer följare där, så det är toppen nu. Så vi får helt enkelt se vad han ska köpa, eller om han bara ska kolla, jag har faktiskt ingen aning. Men självklart så ska vi ta reda på vad han vill ha, eller hur gumman? Ja. Det kommer bli nice. Ja. Kanske, det märker vi. Han kanske inte ens ska ha någonting, vi kanske bara köra för skojs skull och sen så visar sig att han bara skulle bli in i butiken och... Gå. Gå. Ta en promenad. Ja. TV. Ja, vem vet. Ett personligt bästa på Illganten. She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. Falling and it's worth. Hi, change of plans. Jespers bil är på lagning och det var därför vi skulle åka hem. Han nu och fixa Illganten och allting det där. Men nu ringde ju såklart verkstaden bara för att vi skulle hämta han. Så det är väl tack vare oss då att bilen var klar. Nu ska han hämta bilen, sen ska han äta med sin pappa. Vi får liksom vänta med allting. Så vi får lösa det här på något sätt. Så vi fixar hennes glasögon som är helt fel eller någonting. Det var något så här slipat fel. Ja, vi ska ha fram. Nej, men bilen står inte här. Nej, den står där borta. Ja. Jag vet vad jag har min bil. This is where I am, my money. Men jag blir helt skev i huvudet här inne. Du är här ute gumman. Ja, men här inne i området. Du är snurrig. Ja, du är snurrig. Nej, så det blir att vi åker fixa hennes glasögon istället. Tur fördriver tid med det. Kan ju bli intressant. Ja, vad du springer. You ain't gonna catch me. Ska du gå in och se lite nu? Ja. Hoppas du får hjälp. Med någonting. Som inte jag vet. Every time I meet your eyes, amplified deep inside. Once I feel your skin on mine, though I try, I can't. Ja, det där gick ju som planerat. Nej, men det gick ju lite som planerat. Jag fick ju veta att mina glasögon inte var som de skulle vara, så de har ljugit för mig. Ja, nej men alltså det är ju bra, för nu ska vi åka till det riktiga stället. Konfrontera dem. Ja, så vi får veta om det är riktigt det du har fått. Ja. Eller bara fake, om de ljög för det. Ja, fast de är ju typ fake, för det var ju inte en sån glasögon jag skulle ha. Nej, det är ganska dåligt. Men i alla fall, jag har fixat glasögon tänkte jag säga. Öronhängen. Eller jag har inte fixat, jag har alltid haft hål. Men nu fixar jag någonting att ha i hålen. Kanske lite små, jag vet inte. Men det är något nytt i alla fall. Jag har ingen aning vad jag tycker. Det kanske ser jättedumt ut. Så ni får ju kommentera det i sådana fall. Så får vi se om jag har dem på eller inte. Så vi ska åka till Eurostop nu och se vad vi kan göra med hennes... Ja, glasögon helt enkelt. Sen hoppas vi att Jesper är klar för att vi har snart gjort allting vi skulle göra. Alltså i värsta fall så kanske det blir att vi åker hit igen och kanske fixar hennes glasögon här. Jag vet inte, vi får se helt enkelt. Det löser sig. Det är dyrt med glasögon. Ja, det är det, verkligen. Inte sådana här dock. Ja, nej men vi åker till Eurostop och ser om vi kan fixa hennes glasögon. Nu älskling, Hallarna heter det nu faktiskt. Hallarna? Har du inte hört det här? Nej. De har ju ändrat namn på Eurostop, det ska inte Hallarna. What the fuck? Det heter Eurostop och kommer alltid heta Eurostop. Kör ut bilen nu. Okej. Vi kör. She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have.
Got a body and she naughty. Never want her off me. Hot like wasabi. Hot like some coffee. We drink. Så där, nu är vi på Eurostop som det heter. Hallarna. Det heter fan inte Hallarna, det heter Eurostop. Ja, jag vet. Så nu ska vi bara gå förbi här, Walking Dead och så. Like a hobby, like to get sloppy. We ja, då är vi här igen. Hoppas det går snabbt den här gången. Får se om man får rätt glasögon den här gången. Det är fan kaos. Det ska inte vara så kaos. Så nu har vi avverkat Smart Eyes. Det var ingen smarta beslut de tog, kan jag säga. Hennes glasögon fick hon behålla. För att de ville att hon skulle testa dem lite längre. Varför gör de alltid så? Låter oss behålla grejer fast vi ändå inte vill ha dem. Eller vi måste fixa dem. Det är alltid så. Så är det. Jättetråkigt för att nu kommer vi behöva åka dit ännu en gång och lämna in hennes glasögon. Och jag kommer behöva fortsätta ha huvudvärk. Vi ska hämta Jesper nu, eller vi är hos han rättare sagt. Så vi ska bara plocka upp han sen, så beger vi oss mot Elganten. Jag personligen har en idé om att den här personen inte kommer köpa någonting. Det är kul att vara där, men jag tror inte han kommer skaffa någonting faktiskt. Jag tror att han kommer köpa någonting. Jag tror han bara vill dit och kolla. Men vi får se helt enkelt. Så nu är vi utanför Jesper. Han ska väl komma där förr eller senare. Så ni kan kommentera ungefär nu om ni tror han köper någonting eller inte. Jag tror inte han köper någonting. Kolla! Oh, han är här! Hello. Tjena, välkommen! Nu ska vi in på Elgatten. Det där är så jävla kul. Kan du köpa det till mig? Du kan köpa mitt. Nej, jag sa få. Nej, köpa heter det. Få? Köpa. Ni som tycker Jesper ska ge mig hans VR kan ju skriva det där under. I kommentarsfältet. Vi gör en deal, du och jag. Passerar jag 1000 per månad ett år på mitt VR. Okej, gå in och följ han. Fort som fan. Mm, deal. Fort som han. Ja, men plus, den videon du gjorde. Du kom, den videon du inte gjorde, rättare sagt. Jag har gjort den. Den du skulle äta kaviar, sniglar. Jag har gjort den. Och så var det någonting till. Ketchup. Du, ja, ketchup. Tycker ni att jag ska pranka han som fan tack vare att han fick mig att vänta typ så här 3 månader på typ ingenting. Får jag 1000 permanenter innan året slut så ger jag mitt veta. Så ni hörde, jag tycker att alla går in och följer The Jeepson nu. 1000 permanenter, jag har 2 och 7 nu. Alla flyger in på hans kanal, det står här. Prenumerera upp till 1000 innan året slut så får jag hans VR. Plus spelen med. Ja, plus spelen med. Så är ni liksom peace-outare och grejer och skaters och fan hans mamma. Ställer ni upp för mig så kommer jag ställa upp för er. Det vet ni. Det har jag alltid gjort. Nu vet ni det. Så nu ska vi se om man kan hitta någonting här eller någonting. Vad gör du? Jag leker. Man kanske ska ta och skaffa sig en liten ny mic kanske. Fast jag har ju racer till allting så den här hade ju varit toppen. Den var nice. Fast den ska nog vara så. Så ska det nog vara. Ni som känner mig är att jag älskar racer. Jag tycker det är så jävla tufft. Så racer skulle ni se den sponsorn? Ja, precis. Men den var jävligt dyr. Rekordhöjd ljudkvalitet musik. Intervju och podcaster med Racer Gaming. Den här kommer kanske komma senare i framtiden. Nu märker vi. Det är nice. Vad var det du skulle ha för något? Eller ville ha? Jag ville ha ett bilspel. Ett bilspel? Så vi kollar på fyndhörnan nu då. Okej, ska vi se om du kan köpa det. Det är snowboard. Det har jag, fast på datorn. Du, Jesper. Med ditt VR som jag kommer få. Ja, ja. Mm. Project Cars, det fick man med. Eller var demo kanske? Demo. Det var ganska konstigt, väl? Köp inte det. Det är jättekonstigt det spelet där. Köp, vad heter det? Gran Turismo. Ja, men det står att det här är bättre än det här spelet. Ja, men oj. Kolla här. Bara för det står en text A så är det better sant. Better racing game than Forza du, Gran Turismo. Du, Forza är det bästa bilspel som någonsin gjort. Jag vill ha ett spel. Det fanns ju inga. Inte? Nej. Har du kollat allt? Ja. Jag ville bara ha något lite plojigt spel. Jag vill spela lite. Men varför köper du inte på PlayStation då? Alltså står den? Ja, för det är roligare att ha en skiva. Ja, du är typ den första som tycker det också. Det är inte roligt att köpa online. Då ser man ju inte varan. Nej, men köper du skiva helt enkelt så måste du alltid stoppa in skiva varje gång du ska spela. Ja. Men det är det som är the old fashion game. Ja. Det är inte kul. Jo, det är det. Nej. Men det är gött att ha en skiva. Nej, det ser ut som vi kommer få skippa hennes bilspel faktiskt. Nej. Tyvärr. Vi ska hitta ett bilspel till henne förr eller senare. Så ni kan kommentera där under. Fan vad jag ber kommentera hela tiden. Men kommentera bilspel på PlayStation som är bra. Så är ni bäst. Om det är någon där ute som har jättemycket pengar. Så vill jag gärna ha den här skärmen. Varför just den skärmen? För att den är... Var är den någonstans? Är det den? För, ja. För den är 34 tum. Drömmen. Ja, det är fan det var bara spara. Ja, jo det är det. Och så bara 11 000. Det var som vi trodde. Han köpte ingenting. Vi visste det. Och ni som skrev att han inte skulle köpa någonting. Ni hade också det. Vi såg framtiden. Jajamän. Och vi har ju den här tävlingen nu. Så gå in och följ han på YouTube. Det är Jeepson heter han. Japp. Yep.
1000 prenumeranter innan årets slut, det fixar vi utan problem känner jag. Hemma igen och som alltid. Alltså varför är vi så feta? För att man får. Det är okej att äta skräpmat hela tiden. Alltså det här kommer, fan vad gott det är. Jag är så hungrig nu. Det kommer bli så gott. Nu ska vi sluka de här goda grejerna framför oss. Bara kolla på den, det ser ju hur gott ut som helst. Då glöm inte att gå in och prenumerera på Gipsons kanal. 1000 prenumeranter ska jag ha innan årets slut så jag får hans VM. Oh my god! Alltså kan du gå in och prenumerera på mig också? Ja, vi står här ungefär. Jag blir också jätteglad. Ja. Mm. Så nu ska vi äta i alla fall och kolla på någonting. Så vi ses efter det. Sådär ja, nu har vi käkat. Och hon är jätte, vad ska jag säga, matkomad. Jag är jättematkomad, alltså jag har så ont i magen. På ett bra sätt blir det ju. Men nu ska jag gå och åka och fira min kompis som fyller år. Vad ska du göra? Planera inför kommande videos. Nice, tumme. Så det är vad som händer nu, jag måste bege mig tyvärr. Ja, så blir det. Sådär ja, nu har jag varit och firat han. Och det sjukaste är, jag går ner till min brevlåda, för att vi har inte öppnat den idag. Har två brev, ett är från en försäkringsbolag. För, ja som ni vet, mina Beats by Dre som har gått sönder. Här är lappen som jag fick hemskickad. Det står att ansökan om ersättning nekas. Men nu är det roligt. Jag har en försäkring på dem. På Eleganten. Och det står klart tydligt på mitt försäkring som jag köpte från Eleganten att det ska täckas när det är vattenskador och dylikt. Men tydligen så gör det inte det. Så jag tycker vi alla bojkottar Eleganten, för om det är någon från Eleganten som ser det här nu. Hur kan ni be folk teckna avtal och betala mer för grejer som ni tydligen ändå inte håller? Detta är ett par hörlurar som kostar ungefär nästan 2000 kronor. Så ni kan ju inte lova någonting att det ska täcka grejer om ni inte ska täcka grejer. Med det här sagt så tänker jag ju inte handla någonting på Eleganten mer, och det borde inte ni göra. Och ska ni göra det så skit i försäkring, för ni får ändå inget utav det. Och det är lite irriterande för jag har varit utan musik en hel vecka nu på jobbet och det, alltså, det går inte att vara utan musik. Så nu tar ni tummen ur rumpan, reparera mina hörlurar, skicka tillbaka dem till Eleganten så jag kan gå in och hämta dem, sen aldrig återvända dit igen. För jag vill ha min musik nu. För vänta, det står till och med här. Här är mitt trygghetsavtal. Kolla, det står till och med trygghetsavtal. Det här var en olyckshändelse, vill jag ändå påstå. Och det står här, täcker olyckshändelser, pappskador, vätskeskador samt blixtnedslag. Hur fan kan de täcka ett blixtnedslag om du inte ens ska täcka vatten? Det, men du vet, ett blixtnedslag, det är faktiskt en olyckshändelse. Ja, det är ju det. Oavsett var i världen skada skett så kommer vi inte reparera. Så är din produkt skyddad, står det. Om den skadade produkten inte repareras så får du en ersättningsprodukt som är likvärdiga din tekniska specifikationer. Så då kommer jag ju få nya då. Om inte de vill ersätta och de kommer inte laga, då får jag nya. Rent enkelt sett, tycker jag. Ja, vad det står det? Det står tydligt här. Olyckshändelser. Så med det sagt så tycker vi alla går ihop, liksom håller mig uppe nu. För att utan musik så är inte livet mycket. Det är inte. Så nu sitter jag här med lite vin. För att det är ändå fredag. Så just nu är vi inne på YouTube här. Men det blir väl Netflix eller någonting. Nej, så ni får ha det skitgött i alla fall. Så ska vi fokusera på vår kväll. Och ni får fokusera på ert liv. Hoppas ni har det skitbra. Och har ni några idéer om challenges och sånt, skriv i kommentarsfältet så kanske vi kan göra det. Eller experiment. Det var ju kul med slimen. Ja. Så om ni har någonting, skriv ner det. Vi kommer ju läsa det. Och kanske gör det. Vem vet. Så ni får det skitbra. Så ses vi i nästa video. Hej då. Peace out. I just wanna drink with this girl all day. I don't wanna think, I just want to play. Keep me underneath the sheets while we sleep all day. I just wanna feed every-